Och Valborgsmässoafton idag som sagt, och vi tänkte som traditionen bjuda på vår sång. Ja, vi har ett jättefint besök idag av en kör från Rytmus musikgymnasium i Stockholm som står här bakom och är beredda att sjunga för oss. Ja, det är ingen riktig eld. Nej, nej, det är det inte. Nu ska ni få höra Längtan till landet. Vintern rasat ut bland våra fjällar, drevans blommor smälta ner och dö. Himlen ler i vårens ljusa kvällar, solen kysser liv i skog och sjö. Snart är sommaren här i purpurvågor, guldbelagda asur skiftande. Ligga ängar ner i dagens lågor, och i lunden dansar källor ner. Snart är sommaren här i purpurvågor, guldbelagda asur skiftande. Ligga ängar ner i dagens lågor, och i lunden dansar källor ner. Ja, jag kommer hälsa glada vindar ut till landet, ut till fåglar ner. Att jag älskar dem till björk och linda, sjö och berg, jag vill dem åter se. Se dem ensam i min barndomstunder, följa bäckens dans till klarnat sjö. Trast en sång i furuskogens lunde, vattenfågens lek kring fjärd och bö. Se dem ensam i min barndomstunde, följa bäckens dans till klarnat sjö. Trast en sång i furuskogens lunde, vattenfågens lek kring fjärd och bö. Ah. Fantastiskt! Rytmisk musikgymnasium. Ja, verkligen. Ja. När vi kommer tillbaka då ska vi fortsätta prata om SAS-strejken. Vi gästas av vd.